Nu är det spaning igen och det är årets sista spaning och vi tänker titta tillbaka på 2018 och ta upp de saker som ligger oss varmt om hjärtat. Och sen så kommer vi också att titta framåt i 2019 för det ser ut att det blir ett väldigt spännande år när det kommer till Customer Experience där. Se vad vi tror om det. Men Jan, om jag börjar med dig, om du tänker tillbaka, vad skulle du vilja att våra tittare har med sig? Vad tyckte du var viktigast? Alltså det har varit otroligt kul att göra det här. Det har varit väldigt många olika områden som vi har täckt in. Framförallt har det varit fantastiskt trevligt att vara ute och träffa kunder och potentiella kunder. Och prata med dem och lära sig mer av deras verksamhet och deras tankar och visioner. Så. Men en sak som jag tycker är jätteviktig och vi har faktiskt spanat om den. Det handlar om kraven man ställer på en tänkbar leverantör. Det är dags att ta nästa steg nu och inte bara jobba med requirements och ja och nej kring features och functions, utan faktiskt också ta pulsen på den tänkbara leverantören ordentligt kring hur kan ni utveckla vårat kundmöte. Vad har ni för kompetens kring de digitala mötena? Hur förstår ni verksamheten? Och hur förstår ni medarbetarna som jobbar i verksamheten? Och hur kan ni lyfta detta tillsammans med er teknik? Det är viktigt. Ja, men det är det. Ja. Hur tänker du? Jag tänker så här att det finns en disparans mellan hur företagen uppfattar hur långt de har kommit i sin digitalisering. De tror att de har kommit digitaliserat och gjort det mycket enklare för sina konsumenter. Men jag som användare av en tjänst eller besökare på internet stöter på dagligen processer som jag är förvånad över att de inte har blivit digitala än. För det är ju fortfarande så att när någon ringer in till ett företag så har 60% av dem redan besökt webben och många av dem medan de står och pratar telefon är fortfarande uppkopplade mot det här företagets webbtjänst. Och att man då inte tar tillvara på den här möjligheten att kunna använda digitala verktyg direkt kanske utan att behöva gå omvägar vid telefon. Det är förvånansvärt hur mycket arbete där finns kvar medan många företag tror att de har kommit mycket längre. Just det. Du hade något exempel, en spaning kring ett bankärende som handlar om en bolåneansökan till exempel. Ja. Man fyller i ganska mycket och sen stöter man på ett problem och så måste man ringa in och vara i telefonkö. Ja, och där man pratar, man har ingen aning om vad du har gjort på nätet. Ja, och väl där måste man legitimera sig med andra tjänster som man redan var legitimerad när man var på webbsidan. Så det finns ju mycket kvar att göra där. Men. Just det. Och det där handlar ju om att hela tiden tänka både digitalt men också kundmöte och kundrelation då. En spaning som vi pratar om och som jag tycker är spännande, för vi har mycket diskussioner om det är ju Messenger. Just det här att är man redo för en ny kanal? Hur hanterar man de befintliga kanalerna man har idag? Och har man redan misslyckats där, och då behöver man ju kanske tänka sig för både 1 och 2 gånger innan man hoppar in i nästa kanal. För att byta kanal löser ju inte problemet i sig. Nej. Utan att man förstår vilken effekt får detta på verksamheten, vilka krav ställer det på medarbetarna som ska hantera kanalen, och hur får vi det här att funka, att Messenger ibland är realtid och ibland är det inte realtid. Så synkront och asynkront som vi säger. Ja. Och jag kan spara dialog en lång tid som användare av Messenger. Men hur gör företaget då för att spara historik och vad GDPR-krav och så vidare. Så det är ganska spännande och det har vi en hel spaning kring då. Jag tror också man kan säga mycket utveckling av hur man hanterar asynkrona dialog under 2019. Absolut. En annan sak som jag tyckte som ligger ganska nära in på det här avsnittet, men det är hur lätt det är att förlora kundrelationen i glädjeyran över att automatisera sin webb eller sin service, sina produkter. Att man glömmer det där mötet, att ibland så ska man ta en nästan fysisk kontakt med kunden. Man tappar affärer genom att behandla alla lika och automatisera. Så att man ska automatisera med kundmötet som fokus, att man inte ska tappa den relationen. Ja, just det. Om köpet kanske kräver hjälp och support, att man ska kunna få det. Och att man reflekterar och tänker till kring det där. Att man går från vissa klassiska regler för hur man ska få kundvård. Just det. Och sen så en annan sak kopplat till
det här med vad är skillnaden mellan CRM och en digital engagement-plattform. Ja, det blir viktigare och viktigare. Också diskussioner som var mycket, precis. Och där kortfattat vi sa liksom CRM-systemet, det är system of records. Du håller reda på egentligen transaktioner mer, vad som har hänt, vad som ska hända, och en digital engagement-plattform är egentligen system of interaction, så den hanterar egentligen de digitala konversationerna. Det är viktigt att hålla isär det där och förstå vad det är man vill åstadkomma innan man går ut på marknaden och ska köpa ett system. Därför att vissa funktioner kan ibland finnas i CRM-et, men du stöter ofta på patrull när din digitalisering ska ta nästa kliv och bli ännu mer digital och använda mer komplexa funktioner. Då. Två system som kompletterar varandra, ska man tänka. Exakt, jobba tillsammans, helt riktigt. Sen har vi ett nytt år som står inför dörren här, och jag tänkte fråga dig, Jan, om man lyssnar lite på vad känner du 2019? Vad kommer det handla om mycket, tror du? Det finns många ämnen och områden, men ett som vi har varit inne på också, det handlar lite grann om det kvalificerade digitala kundmötet. Att fler företag ska börja använda den typen av teknik idag som finns, som gör det möjligt att istället för att kanske resa in till ett kontor, eller istället för att säljaren ska behöva resa ut till kunden, att faktiskt kunna mötas digitalt. Att börja använda de här digitala mötena och video i ett kundmöte. Och framförallt är det också utifrån ett miljöperspektiv, att istället för att sitta i bilen i flera timmar och åka fram och tillbaka till kundmöten, så kan vi ha många fler kundmöten. Vi kan se till att de är bra kvalificerade, och så sparar vi bara på miljön också. För nu är tekniken så pass bra och uppkopplingen är så pass tät så det möjliggör kvalitativa möten. Det gäller att få in det här i sin verksamhet. Det är väl det. Absolut. Och vi har många som vi jobbar med just nu som är på väg in där 2019. Så det ska bli oerhört spännande att jobba med de projekten och titta på vilken nytta de kan tillföra både till företaget, organisationen och till kunden. Då. Verkligen. Ja. Jag tänker, vi har pratat mycket borta under 2018, och 2019 tror jag kommer att bli dags för upp till bevis att leverera att de här automatiseringstjänsterna som man har satsat väldigt mycket pengar på och som man sjösätter nu, kommer de att betala sig? Kommer det att göra att vi som besökare får ett bättre digitalt möte med företaget eller organisationerna? Eller är det den här vågen utav borta, blir det ungefär som det var för några år sedan, för 5-6 år sedan, när den första botvågen kom? Måste vi kanske lägga entusiasmen i malpåse igen och vänta på kanske nästa generations AI för att verkligen få det till att lyfta. Vi får se. Spännande. Ja, härligt. Ja, det handlar om, som vi pratat om, att vara väldigt specifik i sina use case när man jobbar med AI-bot. Vi inte försöka automatisera och lära dem allt, utan det som de områdena de gör mest nytta. Så. Härligt. Ja, och sen så vill vi passa på att tacka alla som har tittat. Alla som följer oss och gillar våra spaningar, som ställer frågor. Och så vill vi önska alla en riktigt god jul. Ja, verkligen, och god fortsättning. Så. Ja. Och så ses vi i början på det nya året i januari. Ha nu en skön julhelg, och så ses vi. Härligt. Ha det gott. Hej.